Jag vet inte vad jag ska göra. Jag sätter mig ned och vi fortsätter att spisa. Och så kommer Tomas tillbaka. Och vi säger ingenting. Och fortsätter bara att spisa. Jag har fått ett problem. För jag sitter här på detta lyxhotell och jag är inte lycklig. Jag känner mig inte väl. Jag har inte något bra här. Tomas, kan du snakke litt? Vær så snill. Jeg synes dette helt freaky. Nei, jeg bare sier at det er jo i slike situasjoner så er det ikke alltid vi liksom er helt medveten da, om hva vi gjør. Man prøver å och överleva och när den överlevelsestrangen dyker upp I ett menneske så är det inte säkert att man klarar att ha med sig sin värdier och sån. Nej, men det är helt grejt, men då syns jag vart för man ska erkänna vad som faktiskt skedde efteråt. Och stå för det som skedde. Vad tänker du, Tomas? Det tredje gången han frågar, kan du vara så snäll och säga något?